Nu ska vi bara live, va? Ja. Välkomna! Nu! Välkomna till Parapeppgympa! Jag heter Johanna. Eva. Och vi har tänkt köra lite gympa med er. Och Parapepp är ett digitalt verktyg för att få oss att kunna träna tillsammans i dessa tider. Så jag tänker vi kör väl igång. Nu kör. Så du bara haka på oss. Vi börjar med lite uppvärmning. Vi drar upp axlarna och släpper ner dem. Vi drar upp och släpper ner. Lite till. Upp och ner. Upp och ner. Snyggt. Dra upp dem till öronen och släpper ner. Dra upp dem och släpper ner. Nej, sista. Snyggt. Vi ska rulla vår arm framåt. Som att vi ritar en stor sol. Snyggt. Så stor som möjligt. Vi kan lägga på benen. Så vi går ner. Och så när armen kommer ner så böjer vi på benen. Snyggt. Stor så. Kom igen. Vi har 10 stycken som är med oss nu. Hoppas ni också. Haka på. Och vi kan jobba bakåt. Och ner. Och kan man inte träna just nu live med oss, då kommer den här filmen att sparas. Så ni kan köra efteråt. Snyggt, kom igen. Så stort vi kan. Bra, vi byter arm. Vi jobbar framåt. Vi lägger till benen direkt. Och så stort vi kan. Ritar en sol. Så hoppas vi att den kommer fram. Så vi får lite värme här i Östersund, eller hur det var? Ja. Vi hade ju snö. Och vi jobbar bakåt. För den här passen kommer vi hålla på ungefär 15 minuter. Vi kommer börja med uppvärmning som vi håller på med just nu. Sen kommer vi gå över lite styrka, benstyrka och balans. Så avslutar med min favorit, lite puls. Eller hur det var? Ja. Det roligaste. Snyggt! Vi skakar loss lite grann. Så twistar vi. Blir vi lite varma. Så låter vi ut och dansar. Vi dansar fram sol och värme. Vi låtsas i alla fall. Hanna Isaksson är med oss. Hoppas du skakar lite rumpa med oss. Lägger på armarna i större rörelser. Och det här passet presenteras ju i Sigma dessutom. Snyggt, vill jag koordination här. Snyggt, vi stannar till. Vi pressar åt sidan så långt vi kan. Tar vi motsatt arm och pressar. Så långt vi kan. Snyggt. Så vi vrider ryggen lite grann. Det här är ju Parapepp. Ett digitalt verktyg för att vi ska få fler att kunna röra på sig tillsammans i dessa tider. Hanna berättade att hon skakar rumpa som tusan här hemma. Härligt att höra. Jag önskar vi kunde se dig. Snyggt, då twistar vi lite. 20 personer som är med och skakar rumpa med oss nu, Eva. Härligt. Perfekt. Kan inte börja måndag på bättre sätt. Med lite gympa träningsflås. Ni har tyvärr ingen musik här med oss. Men ni kan ju på det. Kommer inte du bli sjunga, Eva? Nej, inte idag. Inte idag. Kanske nästa vecka. Snyggt. Stanna till. Vi går ner mot golvet. Och så sträcker vi oss rakt långt upp.
Så ner mot golvet händerna. Och upp mot taket. Snyggt. Upp. Ner. Och sträck oss så långa vi bara kan. Fast nu blir vi lite varm. Det är nästan 30 personer som är med oss, ja. Bra. Härligt. Månas pepp. Kan ni inte köra passet just nu med oss live, så kan ni köra i efterhand, för passet kommer sparas. Snyggt. Vi ska spara på oss i rumpan. Och om ni är, ska ni få en klapp. Varje gång foten går mot rumpan. Och kommentera gärna vart det är ni håller till. Och vi sprider oss i hela Sverige. Robin hälsar lite grymt ut, Eva. Perfekt. Jag vill gärna höra dig sjunga, Eva. Gud, det blir lite fin stämma. Snyggt, vi ska twista lite. Avsluta. Uppvärmningen. Och vi lägger på armarna direkt. Skaka rumpa, det roligaste. Här får man dansa hur man vill. Har du något snyggt dansmoves, Eva? Du kan göra klassiker. Snyggt. Så vi behöver lite styrka. Benböj. Vi står höftbrett. Vikten på här. Och så går vi ner. Så djupt vi klarar av. Och så går vi upp igen. Och ner. Och upp. Ner. Och upp. Snyggt. Och känna till benen. Fan, vi gör 10 stycken tycker jag. Så vi fram i bröst. Vi tänker att vi har en guldmedalj som vi vill visa upp. Och sist om jag har räknat rätt. Så vi kör lite balans. Vi lyfter på ena benet. Vi kör lite parapeppgympa, digitalt verkmedel i dessa tider, så vi kan träna alla tillsammans. Satsning på Parasportförbundets hemsida. Snyggt! Träning är ju bästa verktyget för att komma ut och röra på sig. Snyggt, vi byter ben. Vi mår ju super, vi får röra på oss. Balans kan man ju även träna hemma. Man står och borstar tänderna. Vi kan låtsas att vi gör det. Även blunda kan man prova. Ja, perfekt. Man vill ha mer utmaning. Snyggt, vi kör lite benböj igen. Den gången, händerna på låren, vi går ner. Och så går vi upp och då visar vi stora muskler vi har. Och ner. Och så spänner vi. Tiden går fort nu, är roligt. Redan kört i 10 minuter. Snyggt. Uppe i 7 om jag har räknat rätt. Och så kör vi lite balans igen. Och kan vi inte köra live med oss just nu, så kommer den här videon att sparas i efterhand. Och det här är ett samarbete med Sigma. Och så kan man blunda, vad är det du sa, Eva? Ja. Om man vågar. Ja.
Och vi byter ben. Brukar halta ett ben. Brukar halta ett ben som är lite lättare än andra. Hade du någon som var starkare, Eva? Ja, det är från gång till gång. Från gång till gång. Snyggt! Vi ska få lite puls nu på slutet. Så vi ska bara gå på stället. Och hela kroppen. Sista minuterna med parapet, gympa. Ska vi höra hur alla marscherar? Ni som är med och tittar med oss. Ni vill höra ända till Östersund. Och skicka gärna in bilder om ni kör med oss så vi får se hur det ser ut. I kommentarfältet. Vi stannar upp, stampar med ett ben. Stora rörelser. Kom igen. Jag tror att ni hör dem, Eva. Tror du? Ja. Vi byter ben. Gicka av det här benet som andra. Snyggt, vi springer på stället. Bra jobbat, kom igen. Ska pulsen gå upp. Snyggt, då vi twistar. Synkroniserat. Bra, lägg till armarna. Skakar. Sista. Bra, vi hoppar lite hopprep. Kommer hoppa hur man vill. En fota. Var i kors. Och ett ben. Och hoppa bakåt som Eva. Snyggt. Avslutar vi. Sista 5-10 sekunderna med att springa så snabbt vi bara kan. Ska bara smattra i golvet. Blir det, Eva? Ja. Då kör vi. 3, 2, 1, kör! Vi bara smattra, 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 smattra. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nu har vi gånger. 3, 2, 1. Åh, stopp. Bra! Här var parapetgympa. Ja. Med mig, Johanna och Eva. Och tanken är att vi ska köra varje måndag klockan 4. Samma tid, samma plats. Så hoppas ni hakar på och kör med oss. Har du sista ord? Tack för idag. Tack för idag. Nu ska vi se. Avsluta. Så vill du fortsätta sända, tycker jag bara avsluta då. Ja.